en utredning om berg och bergen på Södermalm. Och jag ska bara kort säga att att vi gjorde den här utredningen, det är en utredning som Stockholms stadsbyggnadskontor har beställt. Det hör ihop med det här enormt starka exploateringstrycket i staden. Och det var vår stadsarkitekt Carolina Kaiser som uppmärksammade alltså att här har vi nu förfrågningar om att bygga i många lägen där berg ryker. Och stadsmuseet gör oss då påminna om att bergen också har en viktig kulturhistorisk aspekt. Och därför så satte vi igång med den här lite udda kulturhistoriska utredningen om bergens betydelse. Så. Kul att vara tillbaks igen. Hej, hej! jättebra inledning där, Åsa. Det är exploateringstrycket i Stockholm som har gjort den här utredningen möjlig och på beställning då av stadsbyggnadskontoret genom Åsa. Man kan ju säga, ja, vi börjar så här. Vad är berg i staden då? Som Åsa sa, det här är lite speciell typ av kulturmiljöutredning för oss, kan man säga. Alltså, traditionellt så har ju antikvarier ägnat sig ganska mycket åt objekt. Men idag så är det ju i mycket högre grad kulturmiljöer, och då handlar det ju verkligen inte bara om husen utan den yttre miljön, platserna, gatorna och så vidare. Och det som finns i den yttre miljön, till exempel berg i dagen, som är något som är väldigt speciellt för Stockholm. Och här har vi några exempel på det. Varför är det speciellt? Det är klart det finns höjder och berg i andra städer också naturligtvis. Men det som är specifikt för Stockholm, den hoppar vi över, är ju det här skärgårdslandskapet. Som är på den topografiska korpens karta här från mitten av 1800-talet, förutom att den är jättevacker tycker jag, så visar den väldigt tydligt det här sprickdalslandskapet och att det här är en stad som byggdes i en skärgård. Och ibland så kan man ju, det vi tänker på när vi rör oss i Stockholm, vi kanske inser att det är en skärgård när vi tittar ut över vattnet, men bergen i dagen påminner ju också om det väldigt tydligt och på många ställen fortfarande. Och när exploateringstrycket är stort, då förstår ni själva att här kommer det ryka några tomter framöver när det byggs. Och jag säger inte att man inte ska bygga, men jag säger att man ska prioritera på ett klokt sätt. Det är därför vi har gjort den här granskningen, och det är som ett pilotprojekt för Södermalm. Egentligen skulle man ju göra det på hela staden, men Södermalm var angeläget och akut. För att identifiera vilka som är bergsförekomsterna på Södermalm så har vi använt oss av kartor. Det här är en tidig karta, tidigt 1600-tal. Ni ser att Flemings reglering finns inte kvar här. Finns inte med här. Det tyder på att kartan är tidigare än regleringen helt enkelt. Om ni tittar på söder så har bergen antytts på den här kartbilden. Men det är ju verkligen bara antydningar också. Man kan identifiera Mariaberget och Katarinaberget där. Och de här kartorna, här har vi en annan från 1800-talet där Södermalm fortfarande inte är så välbebyggt. Ni ser ungefär var bebyggelsen finns. Och den har varit värdefull för de höjdkurvor vi har använt för att identifiera bergen på Södermalm som vi ser på den här kartan. Och nu ska jag passa på att säga att den här kulturmiljöutredningen har Anna Frank gjort tillsammans med mig som är landskapsarkitekt. Och det här jag pratade om tidigare, det är oundgängligt att man samarbetar flera yrkeskategorier för att få ett bra underlag. Och jag ska tillägga också att de workshops vi har haft med stadsbyggnadskontoret under processen har också varit väldigt oundgängliga, för där har vi fått väldigt mycket input från stadsbyggnadskontoret som själva har varit väldigt aktiva. Det är inte bara så att vi lämnar över en rapport, utan
De är med och metodutvecklar en sån här produkt, vilket är jätteintressant. Här har vi... Ja, i den här arbetsgruppen var det flera representanter för stadens olika förvaltningar. Bra att du tillägger det. Vissa av de här bergen som vi har kunnat identifiera syns ju nästan inte, för att staden har byggts, berget har dolts, det har delvis sprängts bort. Här är en presentation av de bergsförekomster som finns. Precis alla finns inte med på den här kartan, men nästan alla är fotograferade och finns en slags fotobank. Men det, här har vi de olika kategorierna. Vi var tvungna att identifiera olika bergsförekomster och vilka kategorier det var. Och att koka ner det till 6 kategorier krävde viss tankemöda faktiskt. För det ville gärna bli fler annars. Jag läser bara upp dem. Berg som stadsbyggnadselement. Berg som del av parkmark och naturmark. Berg som del av kvartersmark. Bergsskärningar längs gator, berg som del av mur- och trappsystem, berg som del av bebyggelse. Och det här kan ju kännas abstrakt om man inte visar med några exempelbilder. Berg som stadsbyggnadselement. Alltså stadsbyggarna har ju historien igenom, det här har ju varit en förutsättning. Man har berget här och man bygger staden kring det, och det blir ju ett otroligt viktigt element i staden på så sätt. Och man kan välja att gå med det eller gå emot det. Och det finns ju exempel på både och runt om på Södermalm. Berg som del av parkmark och naturmark. Och det kanske är det man tänker på i första hand. Alltså ett relativt naturligt berg som är bevarat ofta som en del av en park. Och i Stockholm har ju något speciellt, och det är ju bergsparkerna som ja, en speciell företeelse. Det är Skinnarviksberget, Vitabergsparken, Högalidsparken som man ser här på bild bland annat. Och ett av de här projekten som aktualiserade behovet av en mönstring av det här, det var ju Hornsbruksgatan, att man ville bygga nybebyggelse längs en av Stockholms klassiska bergsparker, Högalidsparken. Det var ju inget som hade gjorts tidigare. Kan man överhuvudtaget göra det? Ska man göra det, då måste man ju vara verkligen medveten om vad man gör. Berg som del av kvartersmark, alltså att ha ett berg i dagen vid sin, på vägen in till sin bostadsrätt, alltså det ger ju en kvalitet. Det är ju också en del av staden. Det är ju inte entréer till butiker enbart som gör ett stadsliv, utan det är ju även den här typen av kvaliteter. Det ska man vara medveten om. Bergsskärningar längs gator, det finns det väldigt många, och de berättar ju väldigt mycket egentligen. Man berättar att man har rätat ut en gata, att man har nivellerat en gata. Man kan se en del av samma berg på ena sidan av gatan, och så fortsätter berget på andra sidan av gatan, och gatan löper rakt igenom så att säga. Och det berättar ju om hur Stockholm byggdes ut. Men titta gärna på de bergsskärningarna, och det är ju ett slags, man kan ju tycka att det är ett slags fulberg. Man var tvungen att spränga bort det här för att kunna bygga en gata, men det är också en, det är ju en kvalitet, det är en fysisk, ett fysiskt uttryck för av berggrunden i stadsrummet. Och så finns det alla möjliga typer av såna här lösningar där man har tagit sig upp och ner över berget, byggt broar på det, gjutit på och så vidare. Så det finns en upptänk och aldrig sinande variationsmängd på hur man har hanterat berget, både bra och dåligt. Ibland har man dolt det helt enkelt med att klätt in det med en mer prydlig mur till exempel. Och som del av bebyggelse då. Nedre bilden till vänster och den högra också för övrigt. Det är faktiskt berg som är tuktad. Och det beror ju egentligen på
att huset är ganska gammalt och sen har man haft behov av att nivellera gatan och då har ju huset kommit en bit upp och så har man bearbetat berget här så att det ser ut som en del av en sockel och det blir ju verkligen en urbergssockel till det här huset då. Så att det här finns det olika varianter på när man går runt i stan. Det var kategorierna. Hur mycket tid var det nu kvar då? Ja, oj, oj, oj. Det är ju fantastiskt. Bergsformationernas kulturhistoriska värde. Jag ska inte prata jättemycket om det, utan om ni har tillgång till rapporten så kan ni läsa ganska välutvecklade texter om vad är det för kulturhistoriskt värde som berget på Södermalm visar upp. Men jag ska i alla fall visa de rubrikerna. Gatureglering med förhinder, alltså där kommer det stadsbyggnadshistoriska värdet till uttryck. Där kan man läsa hur staden har byggts vidare, hur de mer rationella gatusystemen har kommit till. Och där skärgård möter stad, alltså det geografiska och topografiska sammanhanget, alltså blir vi ju varse. Om man tänker efter lite, när man ser en bergsförekomst någonstans på söder eller i någon annan del av stan eller i någon annan stad för den delen. Berget i den förindustriella och industrialiserade staden som samhällshistoriskt värde, alltså det har handlat väldigt mycket om att människor har fått bemästra berget i Stockholm, alltså man ska ta sig upp för det på väg till jobbet eller ner för det, och det har ju varit ganska kämpigt för många att hantera de topografiska skillnaderna naturligtvis. Och det var ju inte för inte som att den stora arbetarbefolkningen bodde på Södermalm. Och människans kamp, ja det är ju människans kamp mot och samspel med berget. Alltså det är en socialhistorisk dimension där som är väldigt intressant. Bilden kan jag kommentera, den visar när man skulle bygga Maria, alltså den fastighet som Mariahissen går i vid Södermälars strand upp till Mariaberget. Och jag tycker den är så underbar, den visar verkligen hur det är en kamp med elementen. Den rationella staden, teknikhistoriskt värde, som exempel på det så kan vi se den här porten mellan Katarinavägen och Renstjärnas gata, hur den såg ut i början av seklet. Det är alltså det där Katarinaberget övergår i Stigberget egentligen. Men det här var en ganska hög höjd. Så att när det blev aktuellt att dra spårvagnar ut på Södermalm, då var man ju tvungen att göra någonting åt det här. Det skulle vara en rimlig lutning, det skulle vara rimlig kurvradie, så man fick spränga sig igenom berget här. Senare har ju den här öppningen som idag uppfattas nästan som en port, den har ju vidgats. Men idag finns det ju förslag på att bygga längs de här bergsskärningarna. Ja. Talande tystnad kanske. Berget och konsten, alltså ibland kanske vi inte tänker på varför vi upplever, eller vi som upplever Stockholm som vackert, så beror ju på att vi får utsiktspunkter helt gratis från många ställen. Och det är ju Söders höjder till exempel, är ju fantastiska utblickspunkter över stadens centrala delar. Och det är inte bara där de utblickspunkterna finns. Min tid är snart ute, men från bevarat till hårdhänt hanterat, vi har nog pratat om det redan ganska mycket, och här ser man Stigberget på den nedre bilden, hur man har sprängt bron för Saltsjöbanan där, och man har gjort en rejäl bergssprängning på det som var ett mjukt sluttande berg tidigare, är ju en väldigt brant och hög bergskant ner mot Stadsgårdskajen och Stadsgårdsleden. Det urbant bearbetade och som naturbevarade berget.
Det har vi också nämnt. På bilden uppe till höger ser man fåfängan som är ju ganska naturligt bevarad, men man har ju fyllt ut och gjort en rejäl hamn, så att det här konstruktiva av människan skapade har ju verkligen gått i kli. Det är ett skarpt möte mellan det naturliga och det skapade här. Och jag tror jag har sagt det flera gånger, men vi menar ju, Anna och jag, att bergsskärningarna och hela gruppen som har jobbat med det här, att bergsskärningarna synliggör berget och gör historien läsbar på ett väldigt bra sätt. Om man har lite nycklar in till det så kan man läsa Stockholms stadsbyggnadshistoria genom de här bergsförekomsterna. Och sista bilden här då. Att ta tillvara bergsformationerna och att utveckla staden. I Arkitektur Stockholm står det, alltså det är ett policydokument kopplat till ÖP. All stadsutveckling ska formas med utgångspunkt i Stockholms identitet och kulturhistoria. Ja, men då tar vi fasta på det. Bergen ska med naturligtvis. Utredningen ger ny kunskap om bergsformationernas kulturhistoriska värde och förekomst. En kunskap som ger anledning till en mer medveten hantering. Och att vi tar in de här aspekterna i planeringen, och vi har redan sett tecken på att det faktiskt görs. Och där tänkte jag avsluta. Tack för att ni vill lyssna.